Hej hej. Detta inlägget hade jag tänkt skulle handla om mina fina trikåkläder, eftersom jag har handlat väldigt, väldigt mycket kläder på sista tiden. Så jag tänkte jag skulle visa er hur alla mina kläder ser ut, så att ni ska få en närmare titt på mina kläder helt enkelt. Och om ni tycker det är intressant får ni gärna kolla vidare. Men om ni inte tycker att det är bra och intressant så skitsamma. Det här är då part 1 och part 2 kommer väl att komma ut lite senare. Okej, ni undrar kanske varför jag har solglasögon på mig. Men 1, det är soligt. 2, det är från min OTK. Och de är väldigt stora och mycket fina. Ja, riktigt fina är de. Så, ja. Men i de här solglasögonen så ser man helt normalt. I de här solglasögonen ser man gult. Den kostar typ bara 100 kronor styck. Så de är inte jättedyra. Jag köpte också ett halsband. Ett guldhalsband. Riktigt fint. Kostar också bara 100 spänn. Jag tror jag skulle nysa, förlåt. Okay. Ja, jag går vidare. Jag har handlat så himla mycket kläder, så det är helt sjukt. Jag vet inte hur mycket pengar jag gjort av under den här tiden. Okej, jag börjar med ett par shorts. Väldigt fina shorts är det. Det är med USAs flagga på. Riktigt fina. Är det? Ja, det ser bara sims. Så ser de ut framifrån. Så här ser de ut bakifrån. Med fickor och allt. Riktigt fina är de. Andra shorts, de är svarta. Så här ser de ut. De har lite grejer på här. Typ som det är slitet ungefär, ni ser. Men det är väldigt fint. Och sen på baksidan så ser den ut så här. Med kors på där. Väldigt fint. Och så här. Jag gillar verkligen de här shorts. Jag tycker de är väldigt, väldigt fina. Det är de verkligen. Det här är topp som är i topp diva ungefär. Så här ser den ut. Det är kanske väldigt ljus för er där, men den har lite så här, alltså den är väldigt fin och så. Men det har, alltså den sitter typ som en sån här vanlig BH på. Så den har liksom inget sånt här band till, utan den är liksom bandlös som ni ser, den har inget band. Och här bak så har den en dragkedja. Riktigt fin här. Jag har även en sån här i vit också. Det kanske man ser lite bättre. Och så är det likadant där, en dragkedja där bak. Jag har även köpt baddräkt. Se om jag kan trassla upp det. Du får ursäkta mig, jag är lite trött. Det är därför jag ispar. Ja, men så här ser den ut. Det är lite soligt här, så det är lite så här jobbigt, men jag gör mitt bästa. Så här ser den ut. Sen så har den ju sånt
band som man ska ha runt huvudet. Och här bandet till ryggen. Och självklart har vi ett par underkläder till dem också. Med lite pling pling. Självklart har jag en i USA också. USAs flagga i en annan sån bikini. Riktigt fin. Och gullig, eller hur? Även ett linne. Men den har jag inte köpt från mina trikåer, utan den är från moderkungen. Så, med en bild på Lil Wayne när han röker. Eller, nej, inte när han röker, utan när han håller på att skjuta ihjäl sig. Ja. Så, jag tyckte också den var väldigt, väldigt fin. Här har vi riktigt fina kläder. Se om jag kan få det på rätt håll. Det kostar upp till 200 spänn. En tröja. Den är korta fram och lång där bak. Med en söt liten sån här krage på. Jag älskar den här. Jag tycker den är oerhört vacker. Det är den verkligen. Jag köpte även en sån i vit också. Likadant där. Korta fram, långt bak. Och även där har den en krage. Här har vi också en sån topp. Den här kallas för Junotopp. Den är också korta fram och långa bak. Och den är i rosa. Jag gillar den här. Jag gillar de här topparna. De är så jävla sköna och mjuka och allt möjligt. Jag har även en sån här i den här dark pink. Jag vet inte om ni kommer se så bra, men jag hoppas det. Så ser den ut. Korta fram, långa bak. Jag har på mig en också som jag tänkte jag skulle visa. Jag har på mig en mörkblå. Så jag skulle visa er hur det ser ut. Så här ser det ut. Där fram. Och så här ser det ut bak. Så. Även denna tröjan jag har på mig här. Den är från Gina Tycho. Mycket fin. Den vita är också. Som är från Gina Tycho då. Sist men inte minst har vi den finaste. Det här är det finaste jag har helt enkelt. Jag älskar den så mycket. Det är helt sjukt. Den är så otroligt vacker. Nu ska vi se. Där. Min fina klänning då. Det är en lång klänning. Så här ser den ut och fram. Så här ser den ut och bak. Riktigt vacker. Som jag sa, det var en lång klänning, ni ser ju. Den är liksom sjukt lång. Och den kommer använda fett mycket nu i sommar. Jag köpte en sån till min kompis också. Hon tar studenten, så hon var så, hon vill också ha en sån, så jag köpte den. Det kostar typ 300 spänn. Men den är jävligt vacker. Det här var då part 1. Och part 2 kommer vi se. Hejdå!
så länge.